Hej och välkomna tillbaka till Annikas uppväxt. I förra avsnittet så dejtade ju Annika Alonso igen och det gick ganska bra den här gången. Men i det här avsnittet så kommer hon försöka ställa sig in hos Theon för att hon vill sova hos honom. Så vi får se hur det går. Knacka på du. Theon är hemma, han sitter och tittar på tv. Vad annars? Han sitter ju alltid och tittar på tv. Hallå? Knack, knack. Tjena. Börja med att ta Brighton Day. Oj, nu är hon jättetrött. Det var lite tajt på tiden. Vi skulle kanske ha åkt lite tidigare. Tjena. Så jag undrar ju vad den andra snubben som bor här kommer tycka om de börjar flirta omkring. Men vad de för relation? Nu gick han ändå ut. Vad bra. Var ska han? De är inte romantiskt intresserade. Hon är bara vän med honom. Perfekt. Då ska vi se. Ge henne en komplimang också. Så. Oj. Hon är verkligen på G. Hon bara... Pick up line. Han är singel. Hur går det till att alla är singel? Smickrar honom också. Fast det är en vänlig handling. Det blir bra. Det där blir lite av. Så det trycker vi bort. Make a friend. Ja, det lär hon behöva göra. Flirta lite med han. Kram han först, flirta han sen. Så jag flirta honom? Ja, det kan man. Man kan flirta honom. Jag vet inte. Nu är hon ledsen igen. Satt inte jag in en bar här? Jo, det gjorde jag. Make drink. Gör en drink åt honom först. Och sen gör en drink åt dig själv. Så. Ja. När hon är klar med det. Complain about problems. Nej, men det blir för deppigt. Gå upp och gör drinkar istället. Så kanske du blir glad igen. Så där ja. Hej hej. Philip heter han. Men han är skäggig och blå. Men hon är bra vän med honom. Men... Gör de två likadana? Ja, tydligen. Ta den där drinken nu då. Hallå, hallå. Det är lite konstig setup här. En bar bredvid sängen. Naja. Oj, nu är Annika smutsig också. Undrar om hon får använda faciliteterna. Complain about everything. Sorben nerks. Ja, vi kan ju prova och se. Ta ett bad. Det är bättre med en dusch för det går fortare. Men här finns bara ett badkar. Ta med dig drinken in i badet. Jag trodde du skulle dricka upp den först. Varför det egentligen? Usch, vad trött hon är. Nu går de ner igen. De ska väl fortsätta titta på tv kan jag tänka mig. Jajamän. Han bara, åh, min tv! Skynda mig! Jag vill ha min tv! Han är verkligen tv-fixerad, den här snubben. Varför? Complain, complain. Sluta gnälla om allting. Ta och flirta med henne istället. Ja, hon sover i badet. Hallå? Det får hon inte. Sluta. Elfias verkar ha pensionerat sig. Jaha. Kanske var det från början. I don't know. Var ska du nu då? Hallå, jag vill prata med dig. Kom igen. Det här kommer ju bli lite svårt. Jag tror inte Annika kommer att få sova här. Det känns inte så. Är han hungrig eller? Va? Han bara, tror hon på det där själv eller? Ja, nej, han mår inte så bra just nu. Men, ja. Well. Han är ju trädgårdstomtarna. Va? Det går liksom inte riktigt ihop med hans, ja, med hans personlighet som jag hade hittat på. Tycker jag. Tycker det är konstigt. Flirta. Ahira. Kom igen. Ta en brace. Åh, äntligen kom de upp lite romantiskt intresse. Vad är det här? Become inspired. Aha, han vill inte kramas. Vad jobbar du med? Åh, nu blev det awkward encounter. Fy så jobbigt. Så hon kan ju åka tillbaka till Alonso och sova där, faktiskt. Men, I don't know.
Ingress. Nej, men vad gör du? Nej. Oh, det där var inte så bra. Jag tror det här tog fejla. Så här, Annika får dra härifrån faktiskt. Men de fick upp lite romantiskt intresse. Så kanske att... Kanske. Så kanske att de kan bjuda honom på en dejt imorgon kanske. Nu ska vi se. Kan vi åka hit? Är vi vän med någon där? Jag tror att om vi åker hit så är det gratis för det är alldeles bredvid. Så att, eller... I och för sig, vi kan gå över gatan. Är vi kompis med dem? Det tror jag för sig inte. Ja, det är gratis att dra dit. Så jag bara känner att vi provar och se ifall det går bra. Titta, de har ju lite så här... Lite romantiskt intresse blev det till Theon. Ja, just det. Det var de här... Oj, honom gillar hon inte, nej. Och Randy är hon inte vän med längre. Så frågan är om det var en bra idé att åka hit överhuvudtaget. Knack, knack. Ska vi se, är det någon här? Det räcker ju med att det finns en som bor här som hon är vän med. Jag tror att hon får se till att smila in sig lite hos Randy om det ska gå bra. Säg, åh, vilka fina kläder du har idag. Hej. Sarpava. Namaste. Hon undrar, men Annika, var bor du nu egentligen? Vill du sova här? Ja, direkt kommer hon fråga det. Troligt. Men jag tror... Oj, ask for a small one. Nej, det tror jag inte, hörde du. Vad jobbar du med? Kommer du inte ihåg någonting om henne, eller? Tydligen inte. Annika's learned that Randy is a tech guru at Rainy Day Entertainment. Alltså, är det bra? Ska jag också jobba som det, kanske? Åh, vad jag är trött. Det ringer. Rektorn ringer en. Skit i honom. Live art career. Ja, för att Annika säger att hon har faktiskt flyttat till ett eget hus och har en bra karriär och sådär. Kan låtsas. Alltså, Randy och Annika kom ju faktiskt bra överens en gång på tiden. Så det här... Annika kände ju liksom att det här borde vara ett ställe där jag kan få sova, för att det höll ju på att bli ett väldigt permanent boende om det inte hade varit för den här Taylor här. Varför går hon? Nej, ska hon gå till jobbet nu? Nej! Aha, det gick inte det. Det var ju tråkigt. Kan jag kolla då? Jag vet inte när det var hon sov hos Philip och Theon, men jag tror att det var för nära sen. Men hon kan åka hem till mig då. Det kostar 50 simoleons. Så får hon sova där. Det har blivit ett ganska nostalgiskt avsnitt det här. Annika har åkt tillbaka till ställen som hon har varit på förr och känt igen sig. Men nu börjar det ju lida mot sitt slut här, för vi ska gå och lägga oss. De här är ju vänner nu. Jag tycker det var konstigt, för det dök inte upp vänner förut, men nu gjorde det det. Så. Det är knäppt det här. Först hälsar man, sen knackar man på dörren. Hej! Du, skulle jag kunna få be dig om en liten tjänst? Ska jag få sova här? Det vore snällt. Tack! Oj, nu kommer Annika somna. Jag kör alltid så här till gränsen. Typiskt mig. Nå ja. Jag. Skumma. Ja, gå på toaletten efter att du har knackat på dörren, Annika. Så. Gå. Knack. Sådär. Gå nu på toaletten. Och sen får hon gå och lägga sig. Ja, just det. Jag fick ju fram att jag skulle samla alla dem där, tror jag. Någon gång. Nej, jag vet inte. Så jag har samlat dem lite olika ställen. Det är ju lite dumt. De behöver antagligen vara på samma tomt för att det ska gillas. Men. Jaha, titta. Var hon kusin med oss, eller? Jag tror det. Kusin. Så det är så. Ja, ta. Gå och lägg dig på den här upplåsbara madrassen här. Det blir fint. Och vi får lämna Annika för denna gång och ses nästa gång om 2 dagar, kanske. Eller så, när jag spelar in ett nytt avsnitt såklart och lagt upp det och alltihop. Alltså där. Så. Ja, enligt schemat så är det ju 4 dagar tills nästa Annika-avsnitt kommer, men vi får väl se om jag hinner spela in någonting annat. Så ni får ha det så väldigt bra tills nästa gång. Ha det så bra så länge, hejdå!